stod ute med och tog lite luft, tog lite rast och stod och pratade med ett par ungdomar som var gäster här. Och då så kommer det en epatraktor och skrapar i, så jag tänkte nu gick någonting i sönder. Så jag tittar upp och i samma veva så ser jag någonting kommer flygandes mot mig, men jag förstår inte vad det är förrän det smäller till. Och då är det en raket som landar på min axel. Hur mådde du direkt efter att den exploderade? Jag var väldigt chockad och ont i huvud och ont i öra. Och... Men det var ju bara jag och min kollega som jobbade, så det var bara att gilla läget och fortsätta att jobba, och yr var jag. Och hur mår du idag med tanke på yrsel och alla de här problemen som du haft tidigare? Ja, det är först 2 månader sedan som yrsla försvann. Men som jag sa, både döttrarna och min kollega märker att jag hör sämre.